köper allt du säger utom att de måste veta att det finns där. Jag tar gärna tredjepart, jag tar gärna en ansökan till Datainspektionen, men inte informera tjuven om att jag ska filma honom. Det är ju hål i huvudet och tro att jag sätter upp en kamera och så ska jag informera den som skäl om att nu har du en kamera här så nu hoppas att du själv snart så jag vet att det är du. Alltså det går inte, och jag kan säga att det är inte sällan jag sitter med en av de misstänkta som är fackligt ombud på arbetsplatsen. Vad gör jag då? Men du, är det inte så att vi har ju talat hela dagen här om att kameraövervakning är ju också preventivt för att folk ska känna att man hamnar på bild om man gör någonting eller att man är tryggare om det finns kameror. Det är alla möjliga sådana aspekter. Men nu är det inte någon ubåt i finska skärgård som man ska skrämma bort. Nu är det en medarbetare som skäl. Okay. Det är en himla skit. Hörrni, jag tycker vi släpper in... När jag praktiserade i Frankrike på ett bageri, ja, men då var det praxis att stå och övervaka sin kassapersonal hela tiden. Och jag tror att den kulturskillnaden som finns i arbetslivet mellan Frankrike och Sverige, den visar rätt tydligt på att det vi har i Sverige med förtroende, självständighet, det är mycket effektivare faktiskt. Ja, det låter ju vackert det du säger, men du har ju aldrig löst ett personalärende så du vet ju inte vad man behöver göra. Det är ju så här att om det försvinner, jag tänker inte ta några som surfar på nätet, men jag säger att det finns fall där vi behöver använda kameror där det inte finns någon annat. Och då kan man inte vara så som du är att det är så känsligt. Då måste man kunna ta i med hårdhandskarna och sätta dit under en kort period och begränsa skadan för övriga. För det är ju faktiskt så att om det försvinner in i ett rum där 4 personer har varit så är alla misstänkta tills det har utretts vem det är. Så är verkligheten. Morgan Johansson har vi ju haft från ditt parti 2 gånger. Han har ju anklagat på Alliansen för att vara otroligt mesiga med den här lagen och Socialdemokraterna ville gå mycket längre. Han har kört 2 år i sträck och nu är han justitieminister. Du säger att ni är nöjd med lagen. Hur står det till? Ja, hur står det till med Socialdemokraterna? Ja, men alltså lagen är en bra grund. Sen finns det alltid, alltså man kan ju aldrig lämna en lagstiftning för resten av livet liksom, utan det måste ju hela tiden göra analyser. Är det så att det inte fungerar, och det jag menar med tillämpningen, det kan ju precis vara som också Datainspektionen har sagt att man har alltså inte varit tydligt klar på ändamålet. För det finns ju ganska klara, tydliga riktlinjer för vad ändamålet får vara för en kameraövervakning. Och är inte den som vill sätta upp det tydlig med motivet, då faller ju kanske ett tillstånd. Jag håller med Helena att vi ska följa upp det lite grann och inte bara ändra var 5:e månad. Men om det är så att domstolarna helt och hållet har valt det här striktare tillämpningen, då måste vi. Problemet som uppstår är den frustration som skolor, företagare, kommunalråd till exempel upplever att trots skadegörelse, trots glaskross och återkommande bus, för att just förebygga tidigt så får man ändå nej från vissa myndigheter. Nej, naturligtvis. Det gäller att skapa en teknikneutral lagstiftning, men däremot så kommer det alltid att uppstå fenomen i samhället som ingen hade kunnat räkna med. Alltså det var ju få som hade, för 5 år sedan, vem hade kunnat prata om Instagram-mål och inte Instagram fanns. Jag tycker det är positivt att höra Anders när du berättar om polisens arbete. Nya rikspolischefen har sagt att det behövs en teknisk revolution och ni har en IT-strategi här fram till 2017 med IT-brottscentrum och att faktiskt vara uppdaterad. För vi vet ju att den kriminalitet som ska bekämpas är minst sagt uppdaterad. Så här gäller det att både hela rättsväsendet är med att tillämpa, att man där uppdaterar med tekniken, men att lagstiftningen i sig ska vara teknikneutral. Du har en kamera där, det är inte den i sig som är integritetskränkande, utan det är vad man gör med bilderna och informationen i det. Så när man kommer till lagstiftning, om man fortsätter att lagstifta själva hårdvara, men då har ju missat syftet med alltihopa. Det är väl ingen integritetskränkande att sitta en kamera där, men det är jäkligt integritetskränkande om någon använder bildmaterialet felaktigt.
Och det är dit ni måste komma. Jag har sagt det i 4 år här. Jag har varit 17 år i branschen och det är liksom stångar sig blodig. Ja, jag tror att det stora grejen är att justitieutskottet, de nya medlemmarna här, fick en feeling för säkerhetsbranschen. Fick en känsla och fick mycket tydliga argument vad vi vill och vad vi är på väg. Samtidigt kommer vi göra det här uppropet nu under 1 år för att försöka förändra och förbättra kameralagen. Ja, jag tyckte de här forskarrapporterna, hur de ser på sakerna, var intressant. Jag tycker också det var intressant att se att det var nya politiker, det är ju nya medlemmar i justitieutskottet. Och jag hoppas och tror att de kunde ta till sig en del argument och att det inte är så enkelt att man bara ställer så kallad trygghet mot så kallad integritet.